grattis till årets genombrott. Tack. Du har ju spelat i Elitettan förra året, kom till Damallsvenskan i år. Nu gjorde du mål igår i landslaget mot England. Berätta lite om året som gått för dig. Ja, men det har gått väldigt snabbt kan vi säga. Det är lite så att man knappt hunnit med känns som. Men jag är jätteglad och tacksam för att det har gått så bra, verkligen. Så det har varit över förväntan. Har du tänkt på att det finns en så stor skillnad? Man ser alltid att det finns stora skillnader mellan Elitettan och Damallsvenskan. Ja, men alltså lite grann. Alltså första matcherna, absolut. Att vi var bättre spelare och snabbare tempo. Men jag tycker ändå att jag har kommit in i det så snabbt. Så det gör du ju också, absolut. Ja, precis. Så det är ju lite sensationellt att det blev så. Ja, men jag tycker hela laget att vi anpassar oss rätt så snabbt. Så ja, och landslaget, jag skrev i min blogg i förrgår tror jag, att nu möter du det tuffaste motståndet som man kan möta internationellt. Mm. Och det gick också bra. Ja, men det gick jag förväntande också, verkligen. Men det var jättekul och jätteskönt att sätta dit den där. Ja. Vad har du för målsättningar för 2019? Nej, men det är klart att VM, att man ser fram emot det och att jobba mot det. Men sen framförallt göra det bra i klubblaget och fortsätta utvecklas. Ni får en uttränare också i Växjö nästa år? Precis. Är det redan klart? Nej, det är lite oklart är det. Så det är, ja, det är inget jag ska prata om här nu i alla fall. Grattis och lycka till. Tack så mycket.